Men tjena mors, nu är jag tillbaka i Fredrikshamn här. Och i denna video ska jag se vad man får för 1000 svenska kronor. Och det är inklusive hotellnatt. Och vad man kan käka för 1000 svenska kronor. Och ja, vilken sort av hotell man kan få. Så vad får man för 1000 kronor helt enkelt? Sverige versus Danmark. Jag börjar i Danmark. Och jag har valt det här hotellet som är in här. Så häng med in till hotell i Fredrikshamn heter det. Så finurligt. Så play begin, eller vad säger man? Versus begin. Så ja, då har man checkat in och klart då, så ska vi se vart vi har rummet. Jag har fått 332 tror jag. Och här är min kvällsbuffé. Det är det vad man har råd med i Danmark om man vill bo på hotell i Fredrikshamn då. Så, och det här är ju med frukost. Så ja. Ja. Så. Ja. Ja, lite datorna. TV. Toalett. Ja. Ja. Ja, det är så här man kan få för... Hotell kostar 907 kronor. Och det här kostar... Ska vi se vad det här kostar, vad det är jag har här. Jag var på... 3165 discount som är någon del av Coop. Och det kostar 67 och 67 danska. Vad kan det vara i svenska kronor tror du? Ja, det kan vi kolla upp här via våra kära appar i telefonen. Ska vi se vad är 67 danska kronor här. Om vi kan få igång det nätet här. Hepp. Så då, nu ska vi se. Spänningen är olidlig. Oj, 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 oj. Vad är 67 danska kronor? Se om jag har spräckt budgeten på 1000 kronor. Ja, jag kommer att ha spenderat 1010 kronor i Danmark. Så ja, det är det här man får för drygt 1000 kronor i Danmark. 2000, ja jag är 23, men den här videon släpps i början av 24. Så vi har köpt då, lite studentnötter, köpt lite lakrits, jag har köpt en proteindrick och sen har jag köpt en Pepsi Max och allt det kostar 103 kronor. Så ja, men vad, det var vad man ska säga. Helt okej. Men frågan är ju vad man får i Sverige. Det får vi väl se. Men först ska jag ju avnjuta Danmark och Fredrikshamn lite. Så ja, vi ses nog till frukost. Ja, det är inte så mycket mer att göra här. Klockan är kanske 9 så det blir en dansk tv-kväll. Med lite smått och gott. Så, ja. Men vi ser fram emot frukosten imorgon. Dansk frukost. Ja. Yes. Vi ses i nästa klipp. Frukost. Aj, nom, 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 nom. Så, ja. Ett. Och utsikten. Ja. Ganska centralt är det ju. Och, ja. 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 Jag har inte så mycket mer att kommentera, så ska jag känna om utav detta, så ses vi till Frulle imorgon. Yay! Men glöm inte det. 1000 kronor i Sverige versus 1000 kronor i Danmark.
Och nu har jag sett vad man får för 1000 kronor i Danmark. Ja. Det här får man för 1000 kronor. Det här. Och mig får ni... Nej, nej, mig får ni inte för 1000 kronor. Ja. Jag får ju lite duschtvål också. Ja. Sen så pratar de svenska i repan här. Det är positivt. Ja, men så får man en bajspåse. Ja, man får mycket för de här 1000 kronorna. Men vad får man för 1000 kronor i Sverige? Det är ju frågan. Men först ska vi ha nytta frukost som sagt. Så vi ses imorgon till Frölle. Yay! Natten här. Ja, sängen var... Den var skön, den var skön. Nu ska vi köra frukost och häng med ut till frukosten då. Ja! Men så då, då har man fått i sig lite fruller och lite bacon. Har svagt sagt i förra videon i Danmark. Danskarna kan sin bacon. Ja, men helt okej. Helt okej för de här 1000 kronorna. Så jag checkar väl upp där så får vi se. Så får jag se vart jag är. Ja. Trött är jag idag. Det ser man. Ingen morgon är skön. Men ja. Vi. Ja. Ja. Så då är vi klara med Fredrikshamn då. Då beger vi oss väl till Sverige. Och testa vad man får för 1000 kronor i Sverige. Ja. Ja, man fick ju ganska mycket för 1000 kronor. Fick inte så mycket mat, eller man fick en frukost fick man ju också. Och lite snacks, så... Men tack Fredrikshamn! Så ses vi i Sverige någonstans. Välkomna till Andreas Reseflum. Nu har jag tagit mig till Malmö. Som ni såg i inledningen så har jag ju redan kört en pizza här i Malmö. Och i den här videon ska vi... Ja, det är egentligen en fortsättning på förra videon. Som ni såg vad man får för 1000 kronor i Danmark. Nu är det vad man får för 1000 kronor i Sverige. Och ja, vi kan ju börja med pizzan. Vad kostar pizzan? Jo, en pizza och Pepsi, Coca-Cola här i Malmö i Sverige kostar 100 kronor faktiskt. Det var en väldigt bra pris. Och det var väl i Möllan. Ja, och nu bor jag på ett hotell här som ska visa i, ja, som ska bo över en natt. Jag ska visa vad man får för, ja, vad det här hotellrummet kostar. Och det här hotellrummet kostar så mycket som 740 kronor. Då har vi alltså 840 totalt spenderat, så vi har 160 kronor kvar att spendera
för de här 1000 kronorna. Så ja. Men det här får man för 740 kronor för ett hotellrum i Sverige. Så. Kolla, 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 kolla. Ja. Får till och med fläkt, hårtork. Lite mindre badrum än i Danmark får man ju. Ja. Ja, inte helt fel alltså. Men vad ska vi spendera de här 160 kronor extra på då? Vi får se. Men jag ska visa runt lite på hotellet också. Man får också hantlar. Det är ju bra. Det är ju väldigt bra. Kan man träna lite efter all mat man käkar här. Uff. Så ja, fortsättning följer. Vad man får för 1000 kronor. Så häng med på den där lilla videon. Ses i nästa klipp. Yeah. Så då ska vi se. Då har jag 160 kronor till jag ska spendera på något då. Så jag ska ta mig till en någon känd snabbmatskedja här i Sverige och se vad man egentligen får för 160 kronor för på Burger King, Max eller McDonald's. Så då ligger vi lika vad vi spenderar i Danmark ungefär. Så det ska bli spännande. Ska vi se. Ja, det hotellet är ju mycket najsare. Det är ju mycket mer najsare. Så ja. Så men vi ses på någon snabbmatskedja. The Sans Health and Life, en pizza till lunch och snabbmat till kvällsmat. Så yes, vi ses snart. Burger King. Ska vi se vad vi får på Burger King då. Det blev 10 kronor över vad jag hade planerat, så blir den här vistelsen blir 1010 kronor. Men kanske jag tror det var 1010 i Danmark också. En dipp. En Bon Aqua. Och ska vi se här. Och lite pommes. Och vad har vi mer? Vi har en... Ska vi se vad vi har här då? Samla. En liten samla. Och en... Ska vi se det sista. En burgare. Så, ja. Det här man får för 174 kronor kostar det. Så ja, då ska vi äta detta. Så ja. Så nu har jag ju spenderat mina 1000, men det är ju frukost imorgon också. Så det blir ju lite till. Så vi ses imorgon. Ja, vi ses. Jag ska nog, ni får se när jag äter lite också. Det är alltid trevligt. Eller vad tycker ni? Så kolla på tv, käka lite. Ja. Sen så kör vi lite frulle. Så blir det en riktig matvlogg det här. Blir det till slut. Det blir ja. Det är väl typ det man räknar pengar i. Mat och hotellrum. Så ja. Vi. Ja. Thank you.
Då har man fått i sig frulle, som ni såg. Och är fortfarande kvar på det här hotellet. Så ja, vad ska jag säga om frukosten? Ja, alltså bacon, de som ni såg när jag mumsade in med dem. De var ju, ja. Det slog fan förra hotellet i Danmark, så slutsatsen är att man får mycket mer för 1000 kronor i Sverige, svenska pengar alltså, än vad man får för 1000 kronor i Danmark, som ni såg i förra videon. Så det var ju lite roligt experiment vad man kan få för cirka 1000 kronor. I Sverige fick man ju, jag fick hotellövernattning, jag fick ett skrovmål på Burger King och man fick ett lite bättre hotell och frukosten var strået vassare i Sverige. Som ni såg i förra videon så var det ju bara, så var det ju vad man fick äta på kvällsmat, det var ju bara lite snack som man hade råd med. Så ja, men jag tänkte väl avsluta videon här. Det har ju varit lite, ja, var lite spännande experiment ändå. Jag är fortfarande i Malmö, men i nästa video